Kronofugden ringer upp en tjej som är skyldig pengar som blir galen. Och sen pratar de om Sacklip med hennes mamma. Sacklips. Lyssna på det här roliga samtalet. Är det Teba som jag pratar med? Jag heter Marcus Johansson. Teba? Hej, det är med dig jag pratar med. Jag heter Marcus Johansson. Jag ringer från Kronofogden. Det gäller betalningsanmärkningar du har hos oss. Ja, hej. Det är så här att allting har gått i inkasso nu. Så att har du möjlighet att betala så borde du vara tacksam att du gör det. Så snart som möjligt. Jag gör det som jag kan. Jag har inte jättehög inkomst. Jag gör det som jag kan. Du får ta lite långt med mig. Är du snäll? Jag har inte gjort någonting. Men vi skulle kunna lösa det här. Vi har nämligen fått in en anmälan till Lyxfällan på dig här. Är det så att du lever i lyx och överflöd? Vad då lyx och överflöd? Vad säger du för någonting? Att du har handlat många prylar och plasma-tv. Eller jag vet inte vad man har, en OLED-tv kanske. Och du kanske har köpt en ny dator, en surfplatta. Nej, ingenting. För att det var ett samarbete med Lyxfällan här och genom regeringens nya budget så har vi här, det är Julia Lindström som har skickat in och hon var orolig för din ekonomi. Är det någon du känner? Nej, jag vet inte ens vem hon är. Då har du kommit till fel person till. Nej, det är du som har registrerade betalningsanmärkningar. Varför är Julia registrerad på samma adress som du är då? Ja, vem är Julia? Marcus Johansson. Vem är Julia? Vem är Julia? Ja, det är hon som är registrerad på din adress. Vem är du, tror jag du sa. Vem är Julia? Nej, jag vet inte vem som är Julia. Vad vill du åstadkomma med ditt liv då? T-bag. Vad vill du åstadkomma med ditt liv, T-bag? Trivs du området? Jag är från ett hemligt nummer. Nej, vänta, nu måste jag ta en. Tack. Trivs du i området, T-bag? Trivs du i området där du bor, T-bag? Trivs du i området där du bor, T-bag? Ring inte mer, du är galen. Ta en till, för hon sa att jag var galen. Liten. The person you tried to reach is busy in another call at the moment. But you can send at the moment, sa hon det. Jag ska bara ta supen för att hon var en one-timer. Om hon inte svarar nu. Är det T-bag? Är det T-bag? Jag ska döda dig eller vill du att jag ska slå sönder dig? Slå sönder, tack. Hallå? Vill jag att du ska döda mig, T-bag? Ursäkta, vem är du? Hej, det är Marcus Johansson här igen, T-bag. Hej. Hej. Vem var det som vrålade som en vrålapa alldeles nyss? Vad vill du ha? Du ring till mig. Jag vill att du skriker igen och att du blir arg. Jag blir arg? Du lät väldigt arg när jag ringde dig för att du hade betalningsanmärkningar. Låg upp kronofogden där då. Vem betalar till kronofogden? Du har redan svarat på det här numret flera gånger. Jag vet att det är du, T-bag. Så du kan sluta hålla på att spela teater. Vad heter nu? Du? Första gång. Vem är du? Jag heter Wurst. Salami Wurst. Vad vill du ha? För det första. Jag vet inte vem är du. Jag vill förstå riktigt. Vem är du? Jag har redan sagt vad jag heter flera gånger. Jag ringer från Kronofogden. Ja. Om du... från kronofogden. Då ringde den på natten klockan 8. Jag tror de
om de vill kronofogden ring. Bara skicka meddelande eller skicka post. Inte ring och prata. Kommer över att göra en utmätning hos dig? Kommer över att göra en utmätning och ta dina grejer för att betala de skulderna som du har? För du är en ohederlig jävel som inte betalar dina skulder. Du menar med vem? Vem tar fram? Jag menar din midisynt, ja. Du ska betala för den där midisynten du köpte. Och du ska betala för alla de här Apple Watches och sånt du köper. Okej. Vad köper du från dig? Köper från mig? Ja. Vet man aldrig. Om du och jag skulle kunna komma överens. Om du har riktigt bra sug. Suck lips. Om du förstår vad jag menar. Nej. Jag vill förstå dig för att jag inte förstår dig. Du vill förstå mig för att du inte förstår mig. Jag vill förstå varför du ringde till mig klockan 8 och jag vet inte vem är du. Jag vill hjälpa dig betala dina skulder. Du kan ge mig suck lips och sen så ger jag dig pengar för det. Vem tar den pengar? Du tar pengarna, jag får suck lips. Du tar pengarna och jag får sucklips. Sucklips? Sucklips. Det är att man suger med läpparna. Med såna här som man har botox i. Sucklips. Sucklips, vad är den? Runt min penis snart. Jag förstår inte riktigt vad vi menar då. Du är går det an, mister? Ja, men det är bra. Då kommer jag över snart. Så blir det sucklips med två. Vi kan ha trekant tillsammans. Jag förstår inte riktigt vad jag säger. Nej, det är bra att du gör det. För att jag vill gärna komma över snart. Då först prata med min dotter. Och sen med mig. Och jag vet inte riktigt, du menar, att jag köper den grejer eller min dotter. Vem köper från dig? Din dotter kan jag ge. Ja, hon kan sälja en sån sucklip till mig. Hon säljer till dig? En sucklip. Sucklip, kanske nu. Fahmini, hade shirid. En äsel i halilor och sannolikhetsordning. Sucklips. Första gång då ringer klockan 8 och jag kan anmäla till... Nej, vänta, nu måste jag ta en bara för det. Att du ringer på hemligt nummer. Vad fan, inte så snabbt. Det är en drinking game här. Varenda gång du säger sen, hemligt nummer... Du vill betala till hemligt nummer. Jag vet inte vem är du. Nej, sluta. Jag dör av alkoholförgiftning om jag ska fortsätta med det här nu. Jag står där. Okay. Jag står där ute och sen jag skrek, vem är du? Vad vill du ha? Botala till vem? Vad vill du ha? Teabag. Är du galen? Teabag, sucklip. Teabag, sucklip. Okej, jag förstår riktigt vem är den teabag riktigt vad den. Och sen, din dotter. Tänker, det är din dotter, Teabag Sucklip. Hon heter och kallar sig det på ett community som vi har. Men låt mig prata om din dotter här nu. Din dotter kallar sig för Teabag Sucklip på ett forum där hon erbjuder tjänster hon har lagt på. Men... Så där, det var Teabag Sucklip där. Ja! Skicka på oss. Tummen upp, sprid klippet, prenumerera, kommentera, sprid allting. Eurocop gör, eurocop.nu, skaffa Lunacop om ni vill göra det också. Så kanske vi har kvar den här YouTube-kanalen i framtiden också. Hej, hej, hej!